Stefan Löfven, hur minns du Göran Johansson? Göran Johansson, som tyvärr nu har ryckts bort alldeles för tidigt också, vi vill uttrycka vårt deltagande med familjen till att börja dagen med. Så Göran Johansson var en fantastisk jordnära person, ideologiskt tydlig men också tydlig i sitt budskap vad han ville göra. Han har betytt mycket för partiet, han har betytt mycket för Göteborg och det är saknad efter Göran Johansson. Hur betydelsefull skulle du säga att han har varit för Socialdemokraterna? Och det är klart, Göran Johansson som tydlig profil som han var tydlig som sagt var i sitt budskap och verkligen stod upp för det han trodde på och inte minst för sitt älskade Göteborg. Han har bidragit mycket i utvecklingen av partiet. Tack för det. Tack.